Jag ska göra ett försök att paddla över till Åland. Samtidigt så är det spännande och lite skräckinjagande att paddla ut i något okänt när man ser vad man ska. Det är så nervöst, det är så ont i magen. Men det är nog bra till slut. Jag inväntar nu att min telefon ska vara 100% uppladdad. Sen ska jag hämta min kajak och börja paddla. Det blir så nice att få detta gjort. Vi syns gärna. Finsk bastu.